se vad de här grabbarna kan göra. Om det är vi och som har passaste personerbästarna här och vi och som kanske hittar om det ser lite fram i fältet. Men nu ser vi vad vi hittar på. Bravo! Stark start på Linus Strand här som skriver på rejält. Han har hunnit upp Jakob Helsing på ytten. Nästan och de glider in i sista kurvan då är han också förbi. Ja, ska vi hemma seger i det här heatet också? Visst ser det ut så? Tobias Forsmark och Arne Kuror har två stycken hitsegrar. Linus Strand, det går riktigt bra. 22.44 i mål. Det är dagens näst bästa tid. Inte på. Nej, inte det. Ja, bra.
Mjölksida. 70 meter. Bra. Vi hör oss här. Resultatet är avslutande på seniorer.